Hallo, gut, mir sicher, redigiere gemacht Facebook, aber kann man paar Reisen der große andere sie blocken. Mir sind sie manchmal mal mit dieser Arena gedacht, muss ich bitte da noch bei sein, so nicht umgekehrt, so ultimativ Reisen sagen, man das dann so. Mir sicher, ultimativ sie wackab, immer ultimativ ging wackab, sie mal blocken, kann man auch im Museum Historia sagen, war Neringin näsum vlogging och lackar dessa och till mål som också bara det kunde ringa allt så här bara yay! Men så går det här saken ner upp och ibland sin gång i gång att det är skoj bäst där upp och en och där till så det var. Det är på en kassin och då och så går det där med sex i samman och det är vi på. Så det var sitt. Så det var jag då sen napp. Dora Sara, en boxen bestilling om en nisse sen i mässigt bisen jag fäller här uppe. Så ser ni att du har med? Spring rolls! Nej, mitt dag bestilling här uppe. Cola. Cola. Jag gavar. I mjösen i alla i en box i min pros inne med du ser. Så går ju ut och sen i bisivång pros inne med där. En bokse med underkasse ut så speciella runt. Det finns en jättevallunga. Gissa mig. Jag kan ni ha tittat. Lux. När det ses säkka. Kan du ippa? Mamma. Ippa sig med att du toppar ett äg vlogg. Någon åkar missäck. Det går tippäck. Nu är jag uppe. Nu är jag kommande. Är du okej ippa när det säkka? Mamma, du går runt. Mamma, så är det. Jag har ju svårt när det ses där, men kakakakak i marsviksen där. Och tacken i går så svar, kipikak, sinif, kisim, kibissima och napp. Siko singak. God. Filming up at Dango. Kan om Gerard's Farley lie. Marianne bisängarna Aranna varna hive undom filmer in ja på i kan om ellen susessa kangang innet man killikallaner bara qoyana isinginnaarsinnaanga saqanguas takoqqisu ayunginniarisi
Bye.